3280 eller 3283. Okej, bestäm eventuella extrempunkter till. Vi har här nu då. F av x är lika med 1 subtraherat med 3x är därmed 2e upphöjt till x. För att leta efter extrempunkter, vi behöver f'x och vi behöver också f'bis x. Vi börjar med f'x, så har vi negativ 3 är därmed 2e upphöjt till x. Och f'bis har vi 2e upphöjt till x bara. Okej, den här blir 0. Okej, nu ska vi titta så att f'x är lika med 0. För en annan penna, så f'x är lika med 0. Så har vi negativ 3 är därmed 2. E upphöjt till x är lika med 0. Och där har vi båda led med 3. Så har vi 2e upphöjt till x är lika med 3. Dividerat med 2. Så har vi e upphöjt till x är lika med 1,5. Och sen tar vi ln till båda för att bli av med e. Ln. Och sen tar vi ner det. Så har vi x ln av e är lika med ln av 1,5. Och den här blir 1. Så har vi här uppe nu då. X är lika med ln av 1,5. Okej. Och då vill vi veta om det här är minimi eller maximi, den här som vi har fått. Så har vi f bis av ln av 1,5 är lika med 2e upphöjt till ln av 1,5. Kommer ni ihåg när vi har a är lika med e ln av a? Den är lika med. De är lika. Så det betyder den här är lika med 1,5. Så f bis ln av 1,5 är lika med 2 gånger 1,5 är 3. Det är större än 0. Det vill säga den ger oss minimi. Minimi, den blir ju större, precis minimi. Okej? Okay? Så det betyder vi har en punkt som är ln 1,5. Och sen får vi väl leta efter i. Så är i min, säger jag, är lika med. Ska titta på den. Så har vi 1 subtraherar med 3 multiplicerar med ln av 1,5. Och därmed 2 e upphöjt till ln av 1,5. Och det här är 3, har vi konstaterat redan innan. Så har vi 3 plus 1 är det 4 minus 3 ln 1,5. Så kan jag skriva 4 minus 3 ln 1,5. Den där är exakta. Ungefär så har vi ln av 1,5. Ln 1,5 är 0,41 och i är 4 minus 3 ln 1,5. Det blir 2,78. Ungefär är det här. 78. Och det här heter minimipunkt. Var skriver jag där nu? Skriver jag här. Minimipunkt. Så,